Programmet presenteras av Prioritet Finans, Obro och GT Expressen. Jag körde ett drygt 45 minuters långt träningspass här. Hur kändes planen framförallt? Den var inte vattnad precis, så det var väl inte den bästa planen, men den är helt okej. Jag tror de ska klippa den inför imorgon och vattna gräset, så det ska väl gå bra tror jag. Det är också väldigt varmt här. Hur tror du det kommer påverka? Hur påverkar det träningen? Hur tror du det kommer påverka matchen imorgon? Ja, det är klart att det är en helt annan värme än vad vi är vana med. Sen har vi ju fått spela match när det har varit varmt innan också, som BP och första mötet, så jag tror det kan fungera okej för oss också, även om de är lite mer vana med den här värmen än oss. Men det ska nog gå bra. Annars, hur går tankarna kring matchen imorgon? Det är väl att vi ska försöka sätta försvarsspelet och sen ställa om då. Inte att vi ska parkera bussen, utan vi ska gå framåt också. Och vi är medvetna om att gör vi mål så ska vi försöka stänga matchen och gå på det, vinna där. Ja, Fredrik Larsson, hur ser statusen ut i truppen? Jo, men de som är med här är fräscha liksom. Vi har Nordin Gajsi som har en led i bäckenet som spökar lite grann. Men den har blivit ungefär 10-15% bättre varje dag, så att det ska nog inte vara något problem för morgondagen. Och sen har vi Pontus Farnerud som har sin höft som han tampas med här. Och sen sagt, vid något tillfälle gäller att det inte blir någon knut på respiratorslängen där. Men nu ser den bättre ut än han har gjort på ett par veckor där, så att andas optimism med honom. Så för övrigt är gänget fräscht.